Hej och välkommen till vår yogautmaning. Vi har kommit till del 11, Åsil här. Idag vill jag att du står med benen lite bredare isär. Vi ska jobba med nymånens energi. Och då sätter vi intentioner. Vad är det vi vill skapa i vårt liv? Vad är det vi vill ska växa och blomstra i våra liv? Och medan vi sätter de intentioner så kommer vi göra med två rörelser. Den första är det som nymåneskäran, så vi andas in. Låter armarna komma ut åt sidan, upp över huvudet. Händerna kommer emot. Och medan handflatorna är emot så andas vi in här. Vi andas ut vänster, sträcker ut och då blir vi som den här nymåneskäran. Vi andas in. Vi andas ut. Höger sida och sträcker ut där. Så kommer vi upp, andas in. Andas ut, kommer ner. Och då kommer vi också ner i knäna. Så vi går in i gudinnans position. Knäna pekar ut åt sidorna. Vi har tummen mot pekfinger. Ju djupare ner vi kommer. Ryggen är rak. Står här och bara känner låren jobba. Sen andas vi in. Kommer upp med armarna. Andas ut. Andas in. Sträck upp. Andas ut. Vänster. Sträck kroppen. Andas in. Upp. Andas ut. Höger. Andas in i mitten. Sträck upp. Andas ut. Låt armarna komma ner. Och samtidigt så kommer vi ner i knäna. Så vi går in i gudinnans position. Så bara står vi här, andas några djupa medvetna andetag. Ju längre ner du kommer, ju mer får låren jobba. Andas in, kom upp. Andas ut, vänster. Andas in i mitten. Andas ut, höger. Andas in i mitten. Andas ut, ner. Ta ett medvetet djupare andetag här. Andas in, kom upp. Andas ut, vänster. Andas in i mitten. Andas ut, höger. Andas in i mitten. Andas ut. Kom ner i gudinneställningen. Andas djupt in här. Ut. Andas in, kom upp. Andas ut, vänster. Andas in i mitten. Andas ut, höger. Andas in i mitten. Andas ut, kom ner. Andas in, kom upp. Andas ut vänster. Andas in mitten. Andas ut höger. Andas i mitten. Andas ut ner. Andas in upp. Andas ut. Andas in i mitten. Andas ut, höger. Andas in i mitten. Andas ut, ner. Håll andan. Andas in, upp. Andas ut, vänster. Andas in, mitten. Andas ut, höger. Andas in, mitten. Andas ut, kom ner i gudinneställningen. Andas in upp. Ut vänster. In mitten. Ut höger. In mitten. Andas ut. Håll andan ute. Andas in upp.
Stanna där. Andas ut. Andas in. Låt armarna komma ner åt sidorna. Blunda, lägg dina händer över hjärtat. Så sätter du intentionen för den här dagen. Hur vill du att den här dagen ska vara? Och så tacka dig själv för att du har tagit dig den här tiden. Vi ses igen. Stort lycka till med din dag. Så ser jag fram emot att ses. Hej då!